Dan Söderström är född den 5 april 1948 i Horndal. Han representerade under största delen av sin ishockeykarriär Leksands IF, där han spelade totalt 525 matcher. I Leksand vann Dan 4 SM-guld och gjorde bland annat 3 mål i den avgörande matchen mot Brynäs i 1973 års svenska mästerskapsserie. I Tre Kronor spelade Söderström 5 turneringar och lyckades ta medalj i samtliga. Han var med och vann OS-brons i Lake Placid 1980, VM-silver i Göteborg 1981 samt 3 VM-brons 74, 75 och 76. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Dan Söderström.